Sono Xavi. Sitting here wasted and wounded at this old piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause a bottle of vodka still lodged in my head, and some plum gave me nightmares. I think that is still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. Capture the moment. This morning I don't know. Stå en ovation från jurybordet för Molly och Bed of Roses. Varsågod Peter. Försöka. Ja, där rök mina 20 sekunder. Nej, men du har hört det förr. Din lägsta nivå är verkligen högst i Idol i år. Och det är bara när du har en sämre dag och svajar lite, då har du två tjejer som nafsar i tätt i hälarna. Men när du maxar, du dödar. Jag är helt mållös. Finns det någon genre som du inte behärskar? Jag är helt mållös. Du var så fantastisk och du bjuder på nya överraskningar varje vecka, Molly. Och är det en sak som är säker, det är att du är här för att stanna och du förtjänar en plats i finalen. Och nu när pappa Peter och mamma Laila sagt till, så kommer pappa Anders här och säger att det här är helt sjukt. Alltså, nu är jag ännu mer confused och vet om man ska göra en rockplatta med det efteråt eller ska man göra en popplatta. Vet du vad vi gör? Vi gör en sån här platta med 7 album på. Jag kan göra ett av dem. Du är helt sjukt bra. Kram.